Hallå allesammans! Hallå. Välkomna till... Jag hoppas det välkomna... Nagel här. Till Maximerad Minecraft avsnitt... Okej, jag tänkte gissa här nu och säga att det är avsnitt 6. Kan vara fel, Förmodligen kan... inte. Förmodligen. Det skulle jag vilja säga. Okej. Och nu är Jag vi vet inte vad rätt som hände i så... förra, men det här var nog... Ja, det här var här. Sen har vi byggt lite på våra rum, det är inget att visa. Vi Jo, har Nether Fortress, det är inget att David har visa. sprängt mitt. Lite. Tia har satt in ull i sitt. Davids har blivit ännu konstigare. Och Martins har blivit ännu snyggare. Sen har vi lite hål i taket. Det är inte snyggt. Ska vi gå till Nether och visa där också? Titta Ja. vilken grej Martin har gjort här. Här. Jag går till Nether nu. Han kanske ville förvara dem på ett På ett dumt sätt. säkert ställe. Wow, wow, wow! Var det gäst? Ja, var kommer han ifrån? Var fick What? han luft ifrån? Wow, ja, han... Rädda Nederwart. Gotcha! Oh, full träff. Jag kan inte slå tillbaka dem så jag får ha lag. Så vi börjar med att visa vad som är inne. Har du skördar du dem nu? Nej, inte för alla. Jag skördade bara en. Jag har skördat dem innan och så var jag tvungen att fly direkt. Jag Aha. räddade Netherwarden och sen flydde jag direkt. Det var typ två gastar som sköt mig. Så ja, här har du verkligen jobbat. Men jag hade inte tillräckligt mycket prick. Så. Så ni borde kanske kunna gissa i och med all det här vart det här leder. Dum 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 dum. Här kan man kolla ner, se hur högt upp man är. Sen går man ner i den väldigt fula lilla kammarstolen. Lilla röret. Som inte är så långt rör. Nej, men det drar. Sen kommer man till glowstone-ledarna. Som leder en till vansinne. Och så kommer man upp. Ja, du gick upp här. Jag har alltid korsat Jag lavagrejen. vet, det är lite risky så hitta en annan väg. Jag hoppar över den. Så går man ner. Du kan bara enderpearla dig över den. Så kommer man in i ett litet... Eller du stack åt höger där. Eller? Nej, det är där. Jag har bara huggit nederbruk. Var är du då? Var du? Jag är här. Vart gick du efter du gick upp på den där lilla kullen? Nej, jag gick upp höger. Höger gick jag. Höger? Det är höger man brukar gå. Är det? Japp. Och så ner för... Åh oh, gud! Eller, Det här kom tillbaka där vi droppet. är från början. Gick du Eller, ner för det här droppet? där är du, där är du. Jeez! Jag sa inte att det var dropp. Här har jag aldrig gått ner. Var har du gått med? Jag har gått från vänster! Det här är den riktiga vägen. Jaha, där hittade jag två stycken blazeborns precis bredvid varandra. Var? Där uppe! Vi kan ta det sen. Ja, precis när du kommer in så... Men följ med Johan, här borta är en blaze på någon annans. Det här är för Martin och jag fick vår blaze. Om man går här. Johan, man Ja. följer de här. Så kommer han dit. Okej. Ja, men det var här jag var, för jag satte det här blocket. Jag gör alltid sånt. Ja, För men vad säkerhet. har du? Var är den andra? Var här borta igen? Där igen. Ja, och sen som du går till höger här. Eller till vänster. Eller nej, vad fan. Här ser du två stycken. Och Det är du inte bara rätt. missar den! Va? Och du bara missar den! Ja, den här missade vi helt. Det var Och därför jag David, missade. David! Kom hit!
Om du följer med mig här. Wow. Jag vill bara ignorera han. Om du följer med här. Här borta. Bara ignorera hon. Jag försökte göra en gång, Johan. Här. Ser du? Så kommer man ut här. Ser du, där gick du in. Där har du gått in. Ah. Här har jag gått in. Jag bara trodde, nej det är ingenting. Så jag gick inte upp hit. Ah, här har jag, här, det var, jag har aldrig sett det där borta. Det är ju dig gången. Jag gick till den där glowstone-biten där. Där har jag bara grävt rakt in. Det är för att Martin sa att han var på den koordinaten, så jag grävde bara rakt in i väggen och sen grävde jag rakt ner till han. För jag såg den där sista glowstone-biten och så såg jag det här och så tänkte jag, ah, här är det då. Nej. Jag har aldrig ens kollat åt höger. Och du har aldrig ens sett den där blazeboarden. Nej. Tänk. Och jag och Martin blir dödade två gånger var dessutom. Va? Ja. Okej, okay, men det här var lite nether update. Yep. Men vi går vidare, för en hel del saker har hänt. Vi ligger lite bakom, men nu tror jag vi är i kapp. Ja. Så det har hunnit hända en hel del. Jag har kommit ut eller något. Va? Det här är inspelat. Tre stycken har kommit ut eller något när det här är inspelat. Ja. Ja, för går vi ner här, vi kan ju lika gärna gått ut där uppe. Ja, det skulle vi. Kan man ändå pearla sig upp här? Nej, jag tror inte. Den är inte byggd så. Nej. Då skulle man nog bara falla rakt ner. Så. Skulle vi. Skumt. Går vi tillbaks då. Ja, ni kanske har märkt att jag har en del ender pearls nu. Mm, men det kommer vi till. Det finns en anledning. Den är inte stor, men den ska bli större. Mhm. Anledningen då. Mm. Så ni kan se att det är så här enabling level saving. Det är för att vi har den här hyrda servern som ni borde ha sett video om, för den kom upp igår när jag spelade in det här. Så lagspack. Jag kan inte lägga upp den här före, så därför borde ni veta. Ja. Jag tycker man borde kunna använda blaze rod som facklor. Ja, jag kan. Jag menar, det är ju en blaze. Blaze är ju typ att vara på eld. Att vara, att brinna typ. Det är ju blaze. Ja, just det. Jag kan lämna om min blaze rod hos Martin. Där, typ. Nej, där har han något. Så jag tycker... Va? Let's move on. Jag tror vi... vi enderpearlas vägen, va? Vi sår. Okej. Okay. Jag tar den sängen här bredvid dig. Det är Martins. Fast Martin har ny. Vem bryr sig? Det kommer inte överskriva hans, så... Okej, okay. Vi... Wow! Vi är ändå på oss dit, va? Du har tillräckligt. Ja. Ja. Så... Ja, bra. Vi ska gå ut genom andra dörren. Det går snabbt. Jaha, du har gått så. Jag gick ju den några gånger, så... Ja. Kan vi göra det? Om ni ser det här lagget, är strax tillbaka. Det är mitt internet. Det är inte servern. Nope. Servern är bara helt awesome. Ja, den är jättebra. Oj. Johan. Hur kastar man dem? Ja. Vadå, hur går du sen? Följer du kusten här eller? Nej, bara följer jag mig. Okej. Jag har en annan väg, bara så ni vet. Det här är tydligen Davids väg. Ja, min väg är ju lite konstig, men jag har ju en annan väg, så ni förstår det. Nej, men... Ja, what? Wow, jag var nära att döda.
Va? Det är en risk när man delar sig med en enderpearls. Ja, när man inte ser... Var de landar. Oh, nu tappar jag bort dig. Bara kasta i den riktningen som du kastar första. Ja. Kommer man dit då? Du borde träffa mig typ på mig. Nej, men vi ska igenom djungel också. Nej, jag är igenom djungeln. Ja, du är igenom den. Ja, jag är ute i öknen igen. Oh Jesus, det där var inte bra. Ja, ah, det var server lag. Då borde vi strax vara tillbaka. Oj, där dog det helt. Vänta lite. Så. Är du tillbaka? Ja, där är du. Hej. Hej. Du står i sanden för mig. Okej, okay, nu ska vi dit bort mot kaktusarna. Ja, jag vet härifrån. För jag brukar komma ut i djungeln med så här rakt därifrån. Wow, nu tappar jag bort orienteringen. Ska vi ditåt? Ja, här var det. Är det hål? Oh. Så här har vi ett hål ner. Man bara enderpearlar sig ner i det enklaste. Va? Gör man? Ja. Och sen... En enderpearl och så. Då tar man min skada, tycker jag. I alla fall jag gör. För annars brukar jag bara kasta mig ner. Här är väldigt mörkt i de här gångerna. Men ändå har ingenting spånat. Så. Här går vi in i the end. Och här har vi dödat draken. Och här var någon dum typ som tog bort silverfish-spånen. Och här har vi dödat draken och det ser ut lite så här. Ja, det var ju Martin och jag som dödade den. Ja, så sticker vi. Så här har vi själva örn, men det är inget kul med den. För... Man kan ha obsidian. Va? Jag har obsidian-tornen. Ja, det har jag aldrig tänkt på. Man kan...
Vi springer den här väldigt långa vägen. Ja. Här är en liten spåningplattform. Om man skulle råka trilla ner så kan man. Ja. Mötesplattform. Nu börjar Möttes. man se det här. Eller du kan inte se det ännu. Jo, jag kan se det. Och så kommer den där. Jag bara kastar mig rakt ner. Wow! Det där var nära. Och så ser man Kolla där! Kolla in den. den. Kolla. Kolla Martin. Och sen nu prövar vi oss ner. Och så ser vi Paul uppifrån. Ja, jag är redan nere. Ja, vi måste visa Paul. Vår trofastast något. Det är han som har hjälpt oss, eller det är han som har skaffat all snö åt detta bygget. Som ni kan se, det är en hel del snö. Från Paul på detta viset. Såhär. Och ja, David, jag har byggt hela den här och under tiden så har David byggt storage här. Åt alla enderpearls och annat skit man behöver ha med sig. Vad är Och det här, här, Johan? va? Vad är det här? Det är där man kan AFK, jag byggde den. Där kan man Liten AFK. hatt. Va? Liten hatt. Ja, för där når de det inte. Och den är rätt så effektiv. Du får väldigt mycket XP från den. De fastnar här, det är därför vi har de här Den ränderna. är inte så effektiv längre. Längre? Eller en. Men Ja. ska vi säga. Vi har inga stickpistons. Men när vi får det så kommer vi göra Och dem den är mycket inte så många effektivare. lager heller. Så Nej, vi den har är ju bara en fyra lager. variant utan sticky pistons. Men David, jag går bara upp ett litet tag. Ja, David, du skulle säga någonting. Ja, och om Johan kommer ihåg det så kommer det en länk på en tutorial på en sån här. Men vi använder en annan version på pistonen för vi har inte sticky pistons alltså. Men när vi får det så kommer jag att förbättra den här versionen. Ja. Så här ser den ut. Om vi kommer upp här. Stanna gärna kvar där nere David så vi inte Ja. blir för många här uppe. Här kan ni se vi har ett... Vi har lagt pressure plates här och bakom det här blocket så sitter redstone-facklor. Som ger kraft upp i de här redstone-facklorna som ger kraft in till de här pistonen som knuffar ner endermens för de spawnar på de här plattorna. Sen så har de ett lite sån här... sen kan ni se att de blir stoppade av det här... vad heter det? Vad heter det? Vinesen. Och knapparna hindrar dem från att sprida sig neråt. Sen här så har vi nästa då. Jag skulle kunna demonstrera här. Endermens är tre långa. Och jag är bara två. Så jag kan gå här rätt säkert. Se hur de bara extendar. Och här tror jag vi har ett litet lightning issue. På pressure platesen. Ja. Och så blir de mer knuffade direkt. Där så knuffas de så långt ner så att de tar skada så de bara ett halvt hjärta kvar. Så man kan slå ihjäl dem på en. Ja, precis. Man kan slå ihjäl dem på ett slag. Jag slutar spela in det här för ett tag. För jag bygger ut. Sådana små tweaks. Här kan ni se hur pressureplaten när jag går på den så släcks facklan. Jag vet inte om ni kunde se det. Ja, i alla fall. Den gör det. Och då så aktiveras de. Och så aktiveras pistonen. Och så går det upp i lagren. Och de här vinesen är till för att stoppa deras fall. Så att de alla Har samma fall. fallhöjd. Ja, precis. Så här tror jag det är lite Och de bättre. här ringarna som egentligen bara är här innan lagren, det är för att hålla endermensen i en rak linje så och så när de faller ner. Ja. Jag försöker bara fixa lite med light-leveln. Men Men sänk den så mycket du kan. sånt kan ju jag få roa mig med senare. För som vill säkert inte ni kollar på. Ni kan se där på BL här. Vilken light level det är på blocket jag står. Då är det vid fötterna då. Så jag tycker vi tar oss ner. Igen. Det är den största grejen vi har gjort. Hittills i den här världen.
Det tar inte så lång tid för den att liksom komma igång. Vi kan stå här och se när de börjar falla. De spånar i grupper då. Och här kan vi se hur de faller. Den är inte supereffektiv, men då har vi ju sagt. Men vi tänker den bättre genom att lägga till Sticky Pistons då. Och de är alla one shot. Alla är one shot på grund av Vinesen då. Som stoppar deras fall. Och det är jättebra. Jag älskar det. Verkligen. Johan, det är en kille som står på ett block där uppe. Det är ett block i luften där som tror en kille står på. Au! Och förlåt. Så gör det. Vad? Wow! Den där killen är inte kul. Den där är inte kul. Det är första gången det händer. Det finns ett block där uppe som jag tror han spånar på. Så kollar jag på han så kommer han hit. Men kolla inte på han då. Nej, men det var ett block där. Ja. Men då kunde han väl spåna där när jag ändrade light level. Antar jag. Så ja. Lite så här går det till. Oops. Man får ruskigt många ender pearls. Och du går upp i level rätt fort. Du kan bara stå här AFK i typ 3 minuter. Sen är hela den här fylld. Och sen så dödar de. Och sen, men så sen när vi får igång den ställer på riktigt så kommer de droppa så fort. Så de kommer droppa fortare än vad du kan döda dem. Ja. Vilket är målet med vilken XP-farm som helst. Och det här med att ha du vet, Vines. Mm. För att stoppa fall. Är det nya inom monsterfarm. Ja, och det är då. Ska vi säga namnet på den som har kommit på det här? Ja, varför inte? Vem är det av dem nu då? Det är Panda. Panda heter han. Panda, han kommer förhoppningsvis också att vara länkad. Yep. Och även JL. Och sen så är det Dockem som har gjort tutorialen. Som ni borde alla prenumerera på, alla tre av dem. Och jag kan knappt bärga mig tills vi får en slimeform. Nej. För att vi kan ju göra det mycket mer space efficient så vi kan få fler lager. Mm. Och vi måste lysa upp mycket mer grottor. Vi har inte gått alls mycket i grottor. Så vi har inte så mycket resurser och vi har inte så jättemycket upplyst. Men då har vi det här med Vine så borde man göra på zombie-expert-farmen också. Och så för ja, det. Så då kan vi farma exakt som du sa. Ursäkta, jag tror inte att ni hör det, men jag har familjemedlemmar som väsnas lite hemma hos mig. Men ja, den här är underbar. Jag älskar den. Jag kom upp i level 50 på typ en halvtimme. Nej, lite mer än så var det nog typ. Ja, men det är mycket fortare än och målet. Och dens maximala rates är typ så kan man komma upp i level 50 på mellan 5 minuter. Och 10 minuter. Panda har en video där han kommer upp i level 50 på under 5 minuter. Japp, yep. Men då är han en single player. Ja, fast den, vi kör med bucket nu och då är mobs mycket mindre glitcha. Så då kan vi också, då är det 5 minuter. Uh-huh. Ser du fram emot det? Japp. Yep. Först ska vi komma upp i våra 11 lag. Mm. Men ett lager är väldigt dyrt för att det går åt så mycket pistons så vi har ju. Det går åt 34 pistons per lager. Så ni kan själva räkna ut hur mycket iron så. Och sen så 34 och så kommer det bli 34 slime balls också. Och sen så 34 pressure plates, stone pressure plates. Och sen så 34 repeaters och ja, sen så något blocket. Det är ganska dyrt. Fast blocket är inte så dyrt. Ja, det är verkligen värt det. För vi har gjort ett par enchantments och fått riktigt bra resultat på dem. Ja, vi kan ska visa dem sen. Ja, det skulle vi kunna. Vi skulle kunna ta oss tillbaka till vanliga världen. Och avsluta videon där. Okej, vi är tillbaka. Jag ursäktar för alla avbrott i det här avsnittet. Men det är ingenting jag kan göra åt det. Jag får börja vara snabbare med att muta min mic. Vilket jag inte är jättebra på. Men David, du skulle säga någonting. Nej.
Nej, okej. Men ja, vi ses i vanliga världen där vi avslutar avsnittet. Okej, så vi är tillbaka här i vanliga världen. Här har vi våra diamanter. Just nu, det är inte jättemånga, men det blir några. För vi har... Okej, boom! Vi har en Unbreaking 3 Fortune 3, en Unbreaking 3 Efficiency 5, en Efficiency 4 Fortune 3 Unbreaking 3. Den är jättebra. Och sen en Fortune 3 och Efficiency 4. Vad säger du om det? Nice. Det är grymt. Vi har en Efficiency 3 och en Unbreaking 3 Iron Tool. Men ja, det är det mesta. Bokhyllorna är nu alla insatta här. Och en... Det, ja. Och det här ska vi inte... Och just det, här har vi vårt lilla secret project. Det har blivit lite sprängt där. Ja, någon har tydligen sprängt det. Men det ska vi inte tala om vad det är. Nope, ni kan se där. Ooh, secret project, ni vill veta men ni får inte veta. Du tillar ner. Så det kommer vi säga vad det är när det är klart. Eller när det, vi har gjort lite mer progress på det. Men en sak till jag skulle vilja visa er är kycklingfarm. En. Och sen avslutar efter. Ja. Så här är kycklingfarmen. Den är inte helt klar än. Men vi ska se. Oj. Epic fail. Så här ser den ut. Det är inga kycklingar i den nu, för jag precis som du sa i natten. Så här har vi då en vattenbassäng med den här 9x9 med såna här vattenpunkter i varje hörna som gör att allting dras in mot mitten. Och allting slutar kring mitten. Det är inget vattenblock där. Precis där. Eller det, men... sen ser du ett vattenblock där och sen ser du en skylt under det och där sitter kycklingarna. Och det är därför vi har de här dispenserna, för de här skjuter ut äggen. Som David, du skulle bara kunna lägga i några saker i där. Ja. Bara lägga i några blocks eller någonting. Eller om det finns några ägg där nere. Om du skulle vilja hämta dem. Typ 4 stycken. Ja, ja. Och sen... ja. Så har vi då en liten spak här alltså. Här är inga ägg. Jo, i kistan. Jag tror jag har typ 4 ägg eller någonting löjligt. 6 ägg. 2 i varje då. Nej, ja, vi kör alltid den. Okej. Okay. Så har vi en spak här som om du vill dra i den, David. Släpp lös. Och spottar ut allt. På ett väldigt, i ett väldigt snabbt, raskt tempo. Och den där kycklingen, det gör ingenting att han inte kan komma ner. För om man lägger ett ägg så kommer den ändå bli nerputtat. Det där är mer som att förhindra dem från att komma ner. Så vi kan ta en titt på wiringen. Ifall ni är intresserade. Vilket vi hoppas att ni är. Så här har vi ett... Haslab, för det gick egentligen wire här. Så här har vi det är redstone då. Eller nej, det är det inte, som går in i fackla som inverterar det här, som går in i en klocka, en väldigt snabb klocka som ser ut så här. Bara en sån som går in här så, och som går ut i de här dispenserna som är timade så att de skjuter ut boom boom boom. Ni kan se att den är på 1, den är på 2 och den är på 3. De här har ingen timing alls, så det är en väldigt, väldigt snabb, väldigt, väldigt snabb klocka. Och det är allt för den wiring, den är inte komplicerad. Så, det verkar som vi laggar här. Men ja, vi täcker upp det där, så ja. Ja, så det är allt för den här gången. Hoppas ni tittar om det. Hejdå! Hejdå!